efter 10 intensiva veckor på artilleriregementet A9 i Boden var det dags för en paus. Jag och fem till från plutonen hyrde en villa på Rhodes i Grekland för att få njuta av solen och havet. Och som vi njöt. Som sagt bokar vi den här resan för att komma bort från lumpa livet ett tag och ta det lugnt. En vecka i Grekland med sol, bad och gott umgänge. Perfekta resan för att koppla av och komma bort från stressen i Boden. Men tro inte att vi bara tog det lugnt. We've been doing squats, body on the block, take off every top. Time to pump it up, drink until we drop. Gotta take another shot, but we don't give a fuck. Now take it from the top. Okay. Drinking, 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 drinking till we rock. Party, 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 party round the clock. Drinking, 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 drinking till we rock. Party, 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 party round the clock. Until we drop, gotta take another shot,
we don't give a fuck. Now take it from the top. Okay. Drinkin', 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 drinkin' till we rock. Party, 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 rock the clock. Drinkin', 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 drinkin' till we rock. Party, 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 rock the clock. Vissa kvällar var vildare än andra. Se vad man vill, om att Rhodos är en ö förknippad med fest och håller igång. Men att klättra på klipporna i solnedgången har sin charm. Tack för den här gången, Rhodos. I'll be back.